Väcker inte misstankar om att ni försöker mörklägga hela den här skandalen? Det är så att så här gör ni ofta, att ni tar fram väldigt välkända värdeord. Och så fäster värdeordet via frågan mer än svaret. Välkänd teknik. Med mindre än att reformeringen fungerar och kommer på plats i de mest utsatta länderna, så kommer annat inte att förslå. I'm not saying that I want a larger portion of low-income jobs because it doesn't sound very nice. Som drabbats av våldsverkaren med vapen i hand, med drogögon mitt i ansiktet. Det är roligt att vara här igen. Fantastiskt, jag hängde för 2 dagar sedan i Stockholm undan min vinterrock, och jag kom just in i Lund och möttes av tjejer som var ute och gick i korta shorts. Så att till slut så blev det, ja, det tror jag inte ska tolkas på något annat sätt än att de var ute och gick. Ja. Allting som inte sägs av mig är fel. Och alla som hittar någon som hänvisar till att de tror sig veta vad jag har sagt stämmer inte. Vår ungdomsarbetslöshetssiffra är en skapad synvilla. Skapa respekt för rättssystemet och att inte låta en sorts våldsjustis ersätta. We used to have people in the industry, but they are basically gone. Det finns ju de som säger det behövs mer visioner. Stora visioner behövs i politiken. Var är de? Jag vill varna lite för detta. Nej, det är så här att Socialdemokraterna ringer nu runt till alla landets redaktioner och säger ställ frågan en gång till hela tiden. Ja, jag har hittat på frågan själv, kan jag säga. Men ja, vi hör att de gör det. Utavdraget har väl gett strax under 9000 arbetstillfällen och det är 400 000 arbetslösa idag. Så det är en väldigt stor skillnad. Jag sa inte att det är den slutgiltiga lösningen, men det är fantastiskt viktigt att se vilken profil detta har. We don't need no education. Yeah.